Ja, nu är det fisk. Det är fisk. Ja, det är jag bara. Hej allihopa och välkomna till det här avsnittet av Gäddflossa som är lite speciellt. Men innan vi börjar så vill jag bara säga att tävlingen är avslutad på det här betet. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt att inte klippet kom upp igår. Utan att på grund av Sportfish Masters så har inte jag riktigt haft tid. Men i alla fall, vinnaren av det här betet i min favorit Five Blooded Perch är Daniel Persson. Så ett stort grattis till dig och jag kan säga att det inte är den sista tävlingen som kommer vara på den här kanalen heller. Så ta gärna kontakt med mig antingen genom Facebook eller YouTube eller om du skickar ett mail till mig. Så kommer du hitta mailadressen här nedanför. Så ska jag se till att skicka arbetet till dig så fort som möjligt. Men jag tänkte prata lite om den här lådan. Och den här lådan, för er som följer mig så vet ni att jag har tjatat jättemycket om den här. Det är en låda från Hard Colors. Och i den här lådan så finns det ett speciellt målat bete. Som kommer från Hard Colors. Som ni ser här. Och det är tillsammans med ett rosa bandet också. Och varför jag pratar om det här, det är för att jag tycker det är så självklart att ni ska köpa den här lådan från Hard Colors. Som kostar 249 kronor. Och all vinst och alla pengar från den här försäljningen av just detta bete går till cancerfonden. Och det är så att det är ingenting som kommer kunna botas med hjälp av en person, utan att vi måste hjälpas åt tillsammans. Och jag tycker det är jätteviktigt att vi gör det. Och jag tycker verkligen att ni ska göra precis som jag har gjort och köpt den här lådan. Att kunna rädda någons liv för 249 kronor och kanske eventuellt flera liv i framtiden. Det är inte mycket. Det är inte mycket att begära. Så tillsammans så kan vi bidra till hjälpen och kampen att besegra cancer. Jag kommer att ha länkar här nedanför till Hard Colors hemsida och där ni kan beställa den. Och även ett stort tack faktiskt till allihopa på Hard Colors som har tagit initiativet faktiskt att göra det här, för att det är väldigt stort och jag tycker det är bra att visa att även vi sportfiskare kan ett och annat. Så missa inte nästa avsnitt av Gäddflossa som kommer nu senare i veckan. Så ses vi då. Ha det fint allihopa. Skitfiske på er.